Hej och välkommen. Jag tänkte gå igenom hur jag använder hemsidan som ett väldigt bra säljverktyg. Styrkan är ju att vem som helst kan vart som helst skriva in din adress och komma till din sida då. Så var en säljer så kan du ha den tillgänglig när som helst. Och du kan ju ha betappar redo. Om du säljer prylar, tjänster etc. så har du alltså ett verktyg där din kund kan gå in och handla direkt eller läsa på mer om det du gör eller det du säljer. Så jag har ju på sidan, även att den är på svenska, så har jag använt den till internationella affärer. Så kraftfullt kan det faktiskt vara med en tydlig design och ett tydligt upplägg. Som i fall så är det här då riktat till företag som vill ha den här fräschare, modernare känslan istället för en tråkig mall som man kan till exempel köpa på GoDaddy eller liknande. Så här känner man att det är mer genomtänkt och här exempelvis är samma fotograf som har tagit nästan alla de här bilderna. Så som exempel då tänkte jag faktiskt visa en sida som jag gjorde åt en kund i Ungern. Och det här visar jag då kunder på e-maten exempelvis, eller bara skicka en länk hit så kan man gå och kolla själv. Och det är helt enkelt, jag jobbar ju med att tillverka sådana här sidor, så det är ju min huvudverksamhet att utveckla de här sidorna. Men andra kunder säljer ju andra saker eller kommunicerar andra saker. Här är på ungerska en blogg som de har ett stort, om man kollar på sökranking så är det många som söker efter pappa-blogg och pappa-artiklar. Men det finns ingenting i Ungern om det, så då passade den här kunden på att starta en egen. Och det här är då slutresultatet. En väldigt trevlig modern blogg som helst kan gå in och söka och visa på om de här artiklarna. Härliga bilder som är lätt att navigera. Här läser man då, och så kan man prenumerera på hans nyhetsbrev som är stora mål, så kommer det säkert vara en webb dessutom. Så egentligen bara det jag tänkte visa just nu, att det finns många roliga idéer man kan genomföra med en schysst hemsida. Och sen kan man även ha film som sagt. Men en hemsida räcker helt klart väldigt långt. Det var det innan helgen här, så hoppas du fick ut någonting av det. Och jag önskar dig en trevlig helg. Och så ses vi säkert senare. Ha det gott! Hej då!